drar upp den här vintergrejen. Blir det vinter då verkligen? Herregud! Hallå, hallå! Nu ska vi öppna Minecraft här, för nu ska vi göra något riktigt experimentfyllt idag. Vi ska testa en AI-funktion i Photoshop och se då ifall den här AI:n kan förvandla Minecraft-landskap till lite mer realistiska. Eller kanske tvärtom, jag vet inte. Jag har bara sett att i Photoshop så har det lagts in lite AI-verktyg. Så till exempel här en screenshot jag tog nyss från spelet. Så går jag upp och filter, sen neural filter i Photoshop. Så kan jag välja bland alla möjliga olika grejer som tillverkas av AI. Och då har jag tittat in den här blandare för landskap som man kan klicka i här. Och sen kan man också trycka på anpassa där uppe och välja en bild från datorn. Och jag gjorde en nyss som såg ganska sjuk ut. Jag tog en sån här... Jag har sparat ner Windows-bakgrunden, den här gamla Windows XP-bakgrunden. Och då la jag in det så att de här blandas ihop, så en AI räknar ut ungefär hur de här skulle se ut om det var en Windows-bakgrund. Och då blir det så här då, vi kan ta ett nytt lager här, ska vi se. Eller ska vi... Jo, vi tar ett nytt lager. Nytt lager blir bra. Och så tar vi bara okej här snart. Men vi kan också välja här. Ska det vara solnedgång? Ska det vara vår? Ska det vara sommar, höst? Om vi tar och drar upp den här vintergrejen, blir det vinter då verkligen? Ska se bild. Nej, herregud! Det här ser ju faktiskt ganska bra ut. Okej, okay. Så... Vi tar nytt lager här då. Nu har jag ett lager här ovanför. Kolla skillnaden. Det här var faktiskt rätt coolt. Kolla här hur den verkligen försöker att göra det här till en björk. För den ser att, ja men fan, det är nog något träd där. Det är nog något träd där, säger den. Det är träd här uppe. Den försöker... Jag tyckte det var snyggt här. Jag tyckte det var så snyggt med hur den gjorde snön här. Och att det var liksom... Det är lite skare. Det är fortfarande gräs som sticker upp på sidorna. Wow, den märkte verkligen av. Den gör ju såklart inte grisarna, för att den märker att det är grisar. Det här var coolt. Om vi gör tvärtom då. Vi tar... Jag ska leta på den här igen. Windows-bakgrunden. Vi gör tvärtom. Så vi drar in den här i en ny. Och så tar vi då att vi ska göra Minecraft till den här. Neural filters. Det här var väldigt spännande. I like it, like it. Blandare för landskap. Välj en bild. Så tar vi då senaste screenshoten jag tog. Och då ska den räkna ut här. Hur kommer Windows se ut om det vore Minecraft? Det här kommer inte funka alls. Jag tror det funkar bättre tvärtom. Okej, det var inte så stor skillnad här. Den här vill ju göra riktiga landskap. Så jag tror att det blir bättre... Om vi nu öppnar Minecraft, tar lite screenshots på olika grejer. Till exempel då om vi hittar en by, så skulle vi kunna leta reda på en riktig by som är gjord lite av så här, trähus och sånt där, eller tegel eller vad som helst. Så ska vi kunna se hur bra det här blandas ihop. Ska vi se hur bra den kan göra en öken till exempel? För det är ändå ett sorts landskap. Så om vi tar öken här och vi går ut lite här någonstans. Så tar vi en bild på öknen. För här har vi ändå kaktusar. De borde känna av det. Att det är liksom ökenlandskap. Så vi tar F2 här. Tar en screenshot. Och så går vi tillbaka in i screenshot-mappen. Och drar in den här. Till den. Sen måste vi då hitta en ökenbild. Så desert. Typ. Och sen bilder. Verktyg. Och så tar vi en stor öken. Hittar vi någon snygg här? Det skulle ju funka med någon som har lite kaktusar, tänker jag mig. Så man vet ungefär vilken färg det är. Det här spelet såg ut som Minecraft förresten. Desert Skies, det såg ganska coolt ut. I alla fall, det är inte där vi ska ha. Vi ska ha en ökenbild med en kaktus. Desert Cactus. Kan vi få något sånt? Ja, det här är ju mer USA-öken. Det funkar inte för det är för mycket grönska. Vi skulle kunna ladda ner den här bilden och testa. Desert Landscape. Sparar vi en sån? Desert. Den ska vi där. Ja. Bra skit, då provar vi. Så, filter, neural filters. Testa bara hur det ser ut. Blandar för landskap och så väljer vi. Och så går vi in i den här mappen här. Vänta, ta det, fixa det. Jag vet, jag måste hacka lite för så. Desert. Desert. Ja, just det, jag måste välja PNG eller JPEG. Desert. Där! Okej, okay, nu laddar den. Bearbetning på enhet. Hur snyggt blir det här då? Kom igen då. Du klarar det. Bearbeta. Du är snabb. Du är superdator. Oh my god.
Den fattade inte riktigt att det var en kaktus, men ändå, jävlar vad ganska verkligt det såg ut. Wow, okej. Okay. Vad fränt! Kolla, den fixar verkligen bergen. Och den behåller liksom lite av den här kantiga känslan också. Ser ni att den märker att det är en kulle som går upp här? Och här, att den då blir blockigt liksom på kanten. Men den fattade inte kaktusen. Vilket var, det var ganska synd faktiskt. Vi kan prova en annan ökenbild. Om vi bara söker på desert. Så provar vi en typ... En sån här öken då. Eller vad ser verkligt ut? En sån här, där blir bra. Spara bild. Desert landscape 2. Nu var det en annan typ av JPEG, men det kommer lösa sig. Neural filters. Blender for landscape. Det här var jättekult. Så väljer vi sån JPEG. Desert. Nej, var det en sån? Desert. Där ja. Det var den ja. Nu borde den ladda. Jag tycker det är så coolt. Det finns så många coola neural filters här. Det är ju verkligen en AI som räknar ut. Va? Vad blev det här? Vad blev det här för någonting? Okej, så vi har den här typen. Och den. Det här är originalet då. Den här sista blev lite mer verklig med växten här i alla fall. Inte, det är fortfarande typ lerkuber som sticker upp. Alltså gud, det här är så coolt. Vi letar på typ en by. Locate village. Och så drar vi dit. Titta runt här då. Okej, nu har vi en by här. Kan vi få det här? Här har vi lite vatten. Typ om vi skulle kunna söka på någon typ av sjöstad eller liknande. Stenhus. Jag antar att den inte kan göra villagers till människor. Det vore riktigt läskigt. Jag tror inte den kan göra det. Utan det här är bara för landskap. Men här har vi någon. Helt okej. Okay. Så då borde den märka att det här är ett hus egentligen. Så vad ska vi söka på här då? Village. Typ. Ja men sån här kanske. Här hade vi lite vatten. Det här var ganska likt ändå. Spara bild. Village. Bada. Tracka. Spara en sån för att jag vet inte hur man ska söka annars. Och så tar vi den här. Filter, neural filters. Blandar för landskap. Åh, gud vad coolt. Village. Kan den göra byggnader? Den har ju lite vatten i bakgrunden här. Jag vet inte om den fattar det. Nej. Det blev mer som en målning. Det här är som att man skulle måla Minecraft. Vilket i och för sig blir lite som ett mästerverk också. Om man bara ordnar till lite av kanterna här. Som gör det lite rakare. Då skulle det faktiskt kunna vara typ en målning. Från Minecraft. Den märkte ändå att det var grått typ sten här. Och att det var trä. Den behöll lite av texturerna då. Trädet här blev helt okej faktiskt. Förutom att det är väldigt Minecraft-fyrkantigt. Okej, kan vi hitta en annan då? Vi tog ju... Tog ju den här också. Vad är det här för någon då? Så vi blandar ihop den här med den kan vi göra. Neural filters och... Ba! Village! Nej, det var ju PNG. Så krångligt här. Village! Vill du bara tracka? Här har vi lite mer vatten, tänker jag. Att den kanske kan göra något sånt. Vi skulle kunna prova tvärtom det också, som sagt. Att ta vill... Oh, det här såg faktiskt ganska coolt ut. Okej. Okay. Här i bakgrunden här ser det ut som det faktiskt skulle kunna se ut lite så. Alltså, Adobe, ni som har gjort Photoshop, det här är ganska cool teknologi. För att det här funkar ju skitbra om jag alltså, i grunden så är det ju om jag skulle vilja förvandla typ vi tar village här då. Nu ska jag bara visa hur det skulle funka egentligen. Om jag tar village och sen tar vi neural filters. Så väljer vi blandar för landskap och så väljer vi en bild. Vi kan ta den här desert
Vi ska göra det här till en öken till exempel. Då ska vi se hur det funkar. För jag tror det kan se ganska bra ut ändå. Men just det här att man bladdar ihop Minecraft, det var det som... Gud vad det smälte in. Om vi gör det här till vinter då. Hej mitt vinterland. Nu är det snart här. Åh, nu blir det lite bättre. Ni ser ju hur coolt det här är. Det blir som en helt ny bild. Den tar bort alla människor för övrigt. Om jag vill göra det mer sommar då, kommer det växa upp mer grönska, blommor. Nej, det gjorde inte alls det. Vår. Kan det bli till vår och sommar. Och vinter. Det är coolt ju. Så jättemycket höst. Och solnedgång. Hur ska den lösa det här? Okej, det blir jättefult. Men ni fattar i alla fall hur det funkar. Och det här är jättekult. Vi ska se om vi kan hitta någonting mer i Minecraft som vi skulle kunna förvandla till verklighet. Jag tänker med en sån här del. Om man tar typ en strandbild från Google och gör något fint av. Så om vi sätter så här så att vi har lite sand. Tar en screenshot där. Och så tar vi en screenshot. Vi kan ta här nere. Så har vi sanden här nere och leka av också. Du ska titta. Hur kommer det här funka? Det har jag ingen aning om. Vi tar den första bilden. Och sen ska vi söka på typ beach. Det måste ju vara en strand vid havet. Så det måste ju vara något sånt här liknande. Fast väldigt mer havslikt. Nu har ju inte jag några palmer och så här. Men det kanske går bra ändå. Vi provar den här. Vi provar fast det är palmer. Det är ett experiment. Beach 1. Beach 1 har vi där. Precis. Så har vi en till beach där som jag lagt ner sen en annan gång. Det skulle vi också kunna testa. Men, nu har vi ju våra lilla beach här då. Och nu ska vi se hur Photoshop vill att det här ska se ut. Hur den här tänker. JPEG, beach. Okej, ta den med palmerna. Undrar hur den lägger in palmerna nu. För att den borde inte göra det. Den borde bara ta himlen, tycker jag. Undrar om den ändrar om himlen. Jag har inte tänkt på hur himlen ser ut. Bearbetning på enhet. Kolla då, den kommer gå loss. Där! Nej, det här var inte så jättefungerande. Alltså, det blev mer färgrikt. Berget blev ju helt kört. Och jag trodde det skulle bli mer levande strand också. Vi fick med lite vågor från sanden i alla fall. Vi tar en annan bild. Vi tar den andra beachen jag hade. Den här. Bearbetning på enhet. Men det kanske blir bättre om den inte har massa grejer i vägen. Den här blev lite bättre. Jag ska bara titta hur det ser ut. För nu hade jag en shader i spelet. Vilket gör att vattnet blir ändå ganska snyggt. Och behåller vågor och sådär. Men om man nu skulle koppla bort shadern då. Ta shader och så tar vi ingen shader. Off. Och så tar vi en screenshot på samma ställe. För då har vi ändå det här platta Minecraft-vattnet. Som är väldigt, väldigt tråkigt egentligen. Går vi ner så här. Så tar vi samma bild här då. Och vi dra upp render distance bara. Så tar vi typ samma bild här då. Får lite i bakgrunden här bara. Så där typ. Så tar vi en här också. Så. Nu ska vi titta. Hur kommer det här fungera? Vi tar den sista bilden jag tog. För den hade inga kanter på sig. Sen väljer vi den andra beachbilden jag hade som jag tyckte gav lite bättre resultat faktiskt. Det borde jag säga. Beach. Tyckte den gav lite bättre färger som inte var så här väldigt cartoon kontrastiga. Titta, det ser ju helt okej ut. Den här sanden blev lite hård. Det blev som att det blev sandsten nästan, va? Oj. Vänta där. Jag tog fel bild tror jag. Nej. Vad händer egentligen? Ja, så här ser det ut i alla fall. Jag tyckte det blev helt okej. Förutom här ser man att det är lite vid det är ett hål här. Annars skulle det här, alltså om det inte hade varit så kantigt här, så skulle man vid en snabb tid kunna missta det här för en skitig sjö. För att det är en massa skit här. Coolt.
Jag gillar det här jättemycket. Det här var ett coolt experiment. Jag gillar idén. Jag är smart. Jag är smart, YouTube. Tack så mycket för att ni kikar på det här. Hoppas ni kollar in imorgon också. Vi hittar på något annat i Minecraft då. Det kommer bli coolt. Ha det fint. Hej då.